Vi står här på Gamla Ullevi i Göteborg och då har precis presenterat den trupp som ska möta Skottland i OS i genrepet, ja, inför kvalet till OS i Holland, i Rotterdam, i början på mars. Truppen är väl den ganska rutinerad trupp förutom på några punkter. Berätta hur du har tänkt resonerat. Ja, den är rutinerad. Den har varit med ett tag. Jag tänker på hösten som gick bra för oss. Släpper inte in något mål på VM-kvalet och 9 poäng. En debutant har vi, Peter Andersson. Så det ska bli spännande att se vad hon kan göra. Och här har vi gamla goda namn. Jag känner backspelarna, de är gedigna och vi har en massa intressanta forwards. Och vi ska fortsätta på det 4-3-3-spelet som jag tycker att vi började så gott under hösten. Och hoppas att fortsätta den vändan och känna oss än mer trygga i försvarsspelet och framförallt bättre fart i anfallsspelet. Du väljer att samla spelarna redan den 18 januari. Matchen mot Skottland inomhus är inte från den 26 januari. Det är ganska många dagar. Vad är det du vill gnugga på? Vad är det du vill ska sitta under de dagarna? Det här är ju oerhört viktigt med tanke på att vi får få dagar innan smällen mot Norge i OS-kvalet. Man reser det, sen har man 2 dagar och sen är det landskamp mot Norge. Så när vi är här, då får vi lugn och ro. Upprepa vårt försvarsspel. Så här vill vi göra. Vi kommer prata om och träna specifika situationer. Det ger utrymme för diskussion. Det ger utrymme för att förstärka rollerna hos vissa av spelarna. Så att det här känns ju riktigt, riktigt bra. Både rent teoretiskt, men även att vara ute på fotbollsplan och kunna träna och stå och tänka och tycka. Det här är en väldigt bra förberedelse och dessutom att få spela mot ett bra lag. Skottland är, de har ju startat sitt EM-kval väldigt bra och har en och annan stjärna då, till exempel Jane Ross som vi måste kunna ta tag i då. Det här blir bra, tror jag. Och ett namn som bubblat runt i pressen de senaste dagarna, Kosova Asllani, som har brutit sitt kontrakt med PSG. Hon är inte med här och därför var hon väl inte, förklara varför hon inte är med. Helst skulle jag prata med någon som är med. Men jag ska göra ett undantag. Eftersom du har stått så mycket om Kosovo Asllani de senaste dagarna så måste jag ju fråga om detta, Pia. Ja, det måste du. Och mitt svar är att Kosovo Asllani har ju inte en klubb idag. Hon kan alltså inte prestera precis idag. Det var ju ett tag sedan hon var riktigt bra, tycker jag. Länge som spelar 90 minuter till exempel, och hon var hade otur på vårt läge för att då skadade hon sig, så vi fick inte se henne under hela lägret. Det som jag hoppas som händer med Kosse, det verkar som hon har bestämt sig. Det här är ju en bra fotbollsspelare. Om hon bestämmer sig, hon blir hel och frisk och vältränad och hamnar i en klubb som gillar att spela, då är Kosse med till OS. Sista fråga. Hur skönt är det att åka ner till Holland och ha 3 EM-kvalsegrar i ryggen? Vad betyder det? Mycket. Och inte bara att det är 9 poäng, utan på sättet som vi spelade. Främst mot Danmark finns det ju stunder där det blir riktigt bra. Men som min assisterande här just förklarade när det gäller vår VM-insats. Alltså det är så viktigt att vi kan spela väldigt bra fotboll 0-0 mot USA. Men vi måste höja vår lägsta nivå. Och det kommer vi prata om. Det kommer vi under januari månaden. Att vad kan jag som enskild spelare, vad kan jag som lag betrakta att göra för att det inte ska bli så himla dåligt utan det ska bli bingo och bra.